Hej, i den här filmen vill jag gå igenom lektion nummer 10. Och sen i den här lektionen handlar om några fler eller kommandon som finns i det här kapitlet input, eller i den här rubriken input, och in i logik. Om vi ska titta på dem, det är det här knapp A trycks och pin P0 trycks. Tidigare hade vi jobbat med dem, men på ett annat sätt, som är i form av block som vi programmerade innan vi trycker på knapp A och pins P0. Den här gången vi ska titta på hur vi ska kunna använda dem på ett annat sätt. Vi ska också titta på det här ljusnivå. Det är ett kommando som kontrollerar ljuset runt omkring kortet, mikrobytes-kortet. Sen också ett annat som kallas för kompassriktning. Det här också är ett kommando som också kan finna av hur kortet kan eller vilken riktning är kortet riktas åt. Samma sak också temperatur. Det är också ett kommando som vi kan använda när vi ska titta på hur mycket värmen är runt det här kortet. Så vi kan börja så här. Vi går in i grundläggande. Vi tar fram för alltid. Så jag behöver skapa variabler. Jag kan skapa två typer av variabler. Jag kallar det första tryck. Sen punkt 1. Ett annat variabel som jag skapar. Vi ska kalla det för tryck. Punkt 2. Då det är 2 stycken. Och sen jag kan göra så här nu. I början, eller för alltid, jag kan definiera det här. Tryck 1. Jag kan definiera tryck 1 som till exempel att det ska läsa knappen som finns här. Knapp A. Då, vad betyder det? Det är så här. Knapp A nu, den är kopplad till tryck 1, till en variabel som är tryck 1. På samma sätt, jag kan också definiera tryck 2 som ska vara, istället för knapp A, det ska vara pin P0. Det här. Pin P0. Här också, på samma sätt, har vi pin P0 som är kopplad till variabel 2. Och sen, vi ska kolla nu med logik. Vi ska kunna verifiera vilka knappar har vi tryckt. Eller hur är det runt omkring kortet. För detta, vi kan göra så här. Jag vill också i det här logiken använda något annat som är nytt. Det här jämförelse. Tidigare hade vi använt det här när vi ska jämföra tal mot varandra. Men vi har inte gjort med texter. Det går också. Man kan också jämföra texter. Men just nu jag vill lägga till det här. Och eller. När jag ska ha fler lägg som jag vill kolla på. Jag behöver ibland lägga till de här. Och eller. Som nu till exempel. Jag kan göra så här nu. Om tryck 1. Det betyder det här knappen. Knapp A. Och eller. Och jag kan låta det vara eller. Jag kan låta det vara och. Om jag ska byta till eller. Jag kan bara byta här så här. Då. Och jag behöver inte skriva det. Jag ska bara skriva variabel 2. Det här variabel. Om variabel tryck 1 eller variabel tryck 2. Det betyder om något av de här som är knapp A tryckt eller det här som är P0, det här tryckt, om en av dem, den här eller det här, om man trycker på den eller man trycker på den, jag vill att det ska hända någonting. Då kan jag göra till exempel så här, visa ett hjärta. Så, det betyder nu om vi ska trycka på A, det kommer visa ett hjärta.
Eller också om jag trycker på P0, det kommer att visa ett hjärta. Då vi förstår nu att när vi lägger tryck 1 till knapp A och tryck 2 till P0, sen vi skriver så här det här villkoret, om tryck 1 eller tryck 2, det betyder om den här knappen eller P0 är tryckta, då en av dem är tryckt, då vi ska visa ett hjärta. Men nu, om vi ska göra så här nu, vi ska kolla på till exempel något här, annat här. Om vi ska titta på ljusnivå. Jag vill titta på hur mycket är ljuset runt omkring kortet. Då jag måste hämta jämförelsen här. Vanligt jämförelse här. Hur mycket är ljusnivå? Det är bara tal. Det är bara här. Ljusnivå. Om ljusnivå till exempel är här, det dyker direkt upp det här sensorn som finns i kortet, den skiner av ljuset. Här, det står här 128. Om jag skriver här till exempel, om vi ska jämföra det med någonting som är 130. Om ljusnivå är 130 eller är större eller lika med 130, vill jag att det ska hända någonting här. Kanske jag kan visa om det är större en text som säger att det här är ljust. Det är mycket ljus, det är ljust. Då, det är bara när det är mer än 130, när ljusnivå är mer än 130 är det ljust, annars är det mörkt. Jag kan också skriva om det är mindre, då ska man skriva här mörkt istället. På samma sätt nu, vi ska kolla nu vad som händer med det här ljusnivå. Då, om vi ska, nu är det 128, om vi ska nu höja, då ser ni, det kommer här en text här, ljus. Då det kommer på skärmen en text som säger det här är ljust. Om jag ska sänka till mindre än 130, då det ska inte vara något här, kolla. Så för att det ska visas det här texten som är ljust, det måste här ljuset vara större än 130. Det här som vi kontrollerar här med det här sensoren som finns i kortet. Jag kan också nu kolla på en till som är kompassriktning. Hur är kortet riktat? Jag kan göra så här. Om nu jag ska jämföra med jämförelsen som finns här i logik. Nu om det här kompassriktning är 90 grader. Då, vad betyder det? Det här, om nu det är 90, för det här kompassriktning det syns direkt här. Om det är, då jag vill att det ska visa en text, till exempel rakt, den är rakt. Då här kan vara rakt. Då som sagt nu, det här kortet, i det här kortet finns en sensor som känner av riktningen. Då när riktningen, om vi ska det här riktningen, om vi ska kolla här nu riktningen, om det är inte 90 grader, det står ingen text, men när det blir 90 grader här, kanske här så, vänta här, 90, 80, 81, nej 77, 80, så 90, då blir det texten här rakt. Då när det här sensorn som känner av ljuset eller riktningen, när den vet, när den känner att det är 90 grader, då visar den texten rakt. Nu jag kan lägga till en sista sak innan jag avslutar lektionen, och det ska vara en till här som läser sensorerna, och det är temperatur. Nu vill vi kolla på temperaturen runt omkring det här kortet. Då jag ska jämföra med logik. Alltid måste vi göra en jämförelse. Så nu ska jag ta det här temperaturen. Det är kommandot som läser värmen. Jag ska kolla hur mycket grader är det. Om till exempel om vi säger att det är 0 grader. Det är 0 grader. Det ska stå en text som är kallt. Det här är kallt. Och sen beror på hur mycket kallt. Här kallt. Så. Nu beror på vädret, eller hur mycket det är, temperaturen. Nu, vad är det som står här?
Det står här kallt. Varför? För det är 0 grader. Och temperaturen här, det skulle visas en sensor som visar värmen. Men jag ser inte det. Men så här i alla fall det funkar koderna. Då, nu har vi förstått de här instruktioner. Knapp A, knapp pins bemol, sen ljusnivå, kompassriktning och temperatursensor. Då kan vi läsa dem och kan vi också skriva en kod som visar det. Det är allt för idag. Tack för idag. Vi ses nästa gång. Hej då!